Hallå, hallå där hemma. Och vi är fortfarande på Ayla. Så det är Ayla älskar idag igen. Och vi är hos... Och nu ska vi ta upp kampen. Ja. Det var 100% Killkoman. Ja, 100% Ayla har vi provat också. Och den tyckte jag var galet bra. Ja. Så att det här blir spännande. Det här blir spännande. Mm. Ja, den 3 oktober lanserades Ardbeg Supernova 2019. Mm. Och jag har inte riktigt koll på det, men det tog väl slut lika fort som det tar sig Ardbeg även den här gången, skulle jag gissa på. Ja, det var några sekunder. Ja, ett par sekunder. Mm. Det ska ju vara en extra rökig Ardbeg. Yes. Det är väl Supernovan, är väl det. 53,8%. Var det inte någonting med explosioner? Jo, vad ska vi har ju fått en pressmeddelande här då, som är följd av snömos, som alla andra pressmeddelanden för alla märken brukar vara, i princip. Det brukar stå mest strunt och så lite grann om whisky. Ja. Och det är inget unikt för det här, utan det brukar vara på alla. Ja, jo, så här säger Dr. Bill Lumsden. Mm. Supernova är den whisky som har den mest utvecklade torvkaraktären av alla våra whiskysorter. Det är häpnadsväckande hur smakerna brister ut i en stark explosion av torv och rök. Mm. Säger Dr. Bill. Yep. Mm. Och så här säger Michael Heads, som är destillerichef. Den otroliga explosionen av torv i Ardbeg Supernova är förklaringen till att dessa lanseringar har varit så populära bland Ardbeg-entusiaster genom åren. Supernova 2019 är den femte upplagan i serien och jag är säker på att den kommer att sälja slut på nolltid. Mm. Det har han nog förmodligen helt rätt också, tror jag. Självklart. Ja. Ja, ja. Kan vara bra ändå. Vi ja. Öppet sinne. Öppet sinne. Ja, absolut. Och nu ska jag ju säga, jag har ju ganska färsk minne. Vi har ju ganska nyss provat den här 19-åringen. Ja. Och den gillade både du och jag. Ja, den, jag tyckte den var bra. Och där är det lite intressant. Att där hade vi en 19-årig Ardbeg för 1798. Här har vi en NAS Ardbeg för 1499. Alltså, på... ja. Ja, jag ska inte säga någonting. Det var ju faktiskt en whisky som hade varit ute i rymden en gång i tiden. Och... ja, ja, det var en flaska det. En flaska, ja. Och, ja. Ja. Den hade jag kunnat betala för 1499 för. Det där var ja, lite kul. Ja. Den hade nog kostat betydligt mer. Ja. Jag gissar på 3 år var han i rymden dessutom. Ja, oh, shit alltså. Ja, nu ska vi prova. Supernova 2019. Mm. Jag ska säga en sak direkt. Mm. Dr. Bill Lumsden. Mm. Han är fan en mästare på NAS. Han är duktig. Ja, jo, alltså, men... jag känner doften. Ja, det är bra. Alltså. Det är, ja, det är man säga. Det är en mästare på NASare. Det är han. Skulle jag säga. Men jag skulle vilja säga att hans mest lyckade NASare, det är ju... Glenmorangie. Vad heter den som är... Lassane, inte Blass. Nej. Nej, jag kommer inte ihåg vad den heter. Ja, strunt samma. Jag vet vilken du menar. Ja, den är... Men han är duktig på det här, ja, med nasare. Och Dr. Bill är duktig överlag. Absolut, och fatlagringar och allt man håller på med. Så att, nej, det är en cool kille. Återgå till den här då, så... okej, okay, jag tycker den är ganska bra faktiskt, doftmässigt. Jag tycker den är lite endimensionell, ja. Det är den också, men den är... den, ja, endimensionell är ett bra beskrivning, absolut. Det finns inget djup. Nej, det gör det inte. Men samtidigt så... så är den väl sammanhållen. Och den drar inte iväg eller... nej, det är... obalanserad på något sätt. Utan den är väldigt... den är ganska straight. Kompakt... vad ska jag säga? Malt och rök... botten, skulle jag säga. Glödpyrrök, liksom. Mm. Det är ingen färsk brasa här, tycker jag inte. Utan den har brunnit ett tag och är på väg att slockna. Och så är det väldigt mycket havssälta. Skulle jag säga. Det är det. Mycket sjögräs. Ja. Nej, men alltså, jag förstår precis vad du menar, endimensionell. Att den blir lite platt på det sättet. Det är mycket rök. Mm. Det är rök, mycket havssälta, sjögräs. Mm. Men det är inte så mycket, det är inte så mycket frukt i den här. Nej, om vi skulle jämföra med 100% Ayla. Ja, ja, för att vi nyss har provat den. Ja. Ja. Så den var, hade ju liksom en
samtidigt hade han en bakgrundsbild som låg ja, där med ja, fruktigheter och ja, lite allt möjliga roliga grejer. Men och så först så kom ju röken och allt och mm, malten och sötman och elden och allt det här. Och ja, sen så låg det bakom de ja, ljusare tonerna. Och så var det även läder. Mm. Mycket av de tonerna är borta här. Ja. Här okej, okay, det är lite mer straight. Lite mer mm, platt. Ja. Absolut. Jag har svårt att tycka att den är värd 1500 kronor. Om jag ska välja. Ja, ja. Den är inte värd 1500 spänn. Jag är ledsen, men så är det. Du får ju för fan två flaskor 100% Ayla för de priset. Oh. Samtidigt förstår jag de som älskar Arby, för att ja, det är det är inga feltoner och den är trevlig och den är lite kaxig och det är mycket svart med vit text och det är tuffa bokstäver och det är lite hårdrockskänsla över den och lite gammal stil, lite fornordisk stil, ja, ja, lite old hela English deras text, profil ja, liksom ja. Och alltså, jag köper den och sen är det här lite ruffiga liksom. Det är... jag är ju ofta ganska kritisk till Arby, mm, men jag tycker de kokar skitbra sprit. Ja, det gör de faktiskt. Det är inte därför jag är nej, kritisk. Nej. Det är anledningen till att jag tycker att man har rätt att vara kritisk när Arby slår sig för bröstet, släpper dyra nasare mm, och så vidare och så vidare. Mm. Ja, och jag tycker att då ska man vara lite kritisk också. Alltså, de ska ju leva upp till sina 1500 spänn. Yes. Jag håller med dig. Och det måste man vara ärlig och säga. Ja. Jag kan nämna en liten kuriosa då för att bryta bort ditt mm, negativitet. Nej då. Så är det så här att Arby till exempel, de har ju funnits vansinnigt länge. Mm. Redan i början på 1900-talet så kunde du mm, köpa en i Manhattan. Mm. Kunde du beställa en Arby ja, i Manhattan. Coolt. Jag tror de kostade $11. Det var... det är ganska dyrt då. Jävligt dyrt, det var ja, inte många som köpte dem så, eller? Nej men alltså det, så man kunde liksom ja, så det, den hade ju aner alltså. Det var ju, den var stor där innan förbudstiden i USA. Så började den bli ganska stor. Laffe fanns väl under förbudstiden till och med? Ja, jajamän, så, genom mm, apoteket då. Så att ja, den fanns allihopa fanns nog ja, jo, jo, på ett eller annat sätt, ett eller annat sätt. Ja. Ja. Jag tycker så här. Jag hävdar Arby kokar bra sprit. Med tanke på att den är 19-åringen då, mm, Trägban. Jag tyckte den var riktigt bra. Den det är bättre var... än den här, i min tycke alltså. Alltså den är 1000 gånger bättre ja, än den här. Ja, 1000 meter. Men jo, är... det tycker jag. Ja, det är helt ja, jag. Den var värd sina pengar. Yes. Den är inte värd sina pengar. Nej. Den här, alltså skulle den här kosta 550 spänn? Ja, absolut. Ja, 600-700. Ja. Halva priset, absolut. Utan problem. Det då skulle den vara värd. Men jag tycker att det här är... nej. Det är inte värd riktigt pengarna. Nej, det är inte. Men jag kan fortfarande förstå de som tycker att det är jäkligt gott. Det tycker jag också. För gott är det. Det är gott. Gillar man rök så gillar man rök. Mm. Absolut. Det är gott. Men ni som inte har 1500 spänn att kasta ut, ni kan köpa en Arby 10. Den är lika god. Den är godare nästan. Ja. Det tycker jag också. Mm. Ja, så är det. Ja. Arby did it again. Yes. Ja, men de kokar bra sprit. Ja, de är skitduktiga. Mm. Det är, så är det. Ja. De är stora och de är populära och de säljer snabbt och de säljer mycket. Och då, precis som du säger, Dr. Bill är fan. Ja, han är skitduktig. Han är duktig ja, som galet, satan. Ja. Och det som är lite kul med Dr. Bill är att hans två varumärken, det är Arby och Glenmorangie, de är på två skilda ja, delar av spektrat. Och han liksom, klarar av att balansera bägge, vet du. Ja, det är ja, alltså, fast jag kan ju vara kritisk till Glenmorangie också, mm, som också gör priser för sina nasar. Ja, tycker, ja. Där får du också betala vansinniga pengar. För absolut. Mm. Varför? Alltså, det är galet. Men det är samma effekt. De spinner ja, på det här ja, och folk köper det. Det är, absolut. Så och så det, länge vi konsumenter betalar för det, det är klart att de tar pris, säljer därefter. Annars vore de ju dum. Ja, det är ju det är affärsverksamhet där. De gör inte det här för att du och jag ska sitta här och tycka... Nej, nej, nej. Trägband, och det sa vi i det avsnittet, den var ju faktiskt... Jag skulle vilja säga att den var förhållandevis billig för vad du fick. Jag tycker också det. Ja. Och jag blev jätteglad ja, när det kom en standard 19-åring. 1800 spänn. 1800 spänn. Alltså det var, då blev jag glad skulle att Arby kunde släppa det. Skulle lätt kunna ha tagit två varmt. Ja, supersnyggt. Ja. Det var bra. Köp den istället än den här. Mm. Är vi nöjda så? Ja, absolut. Slanger. See you.